och välkomna tillbaka till min kanal. Idag så tänkte jag att jag skulle göra slime. Och det är jättemånga av er som har frågat mig om jag kan testa att göra slime. Så jag tänkte att jag måste testa detta. Och jag lekte med slime ungefär när jag var 9-8 kanske. Och det verkar som att slime har fått någon form av comeback typ. Eller något. Så idag så tänkte jag helt enkelt att jag måste testa att göra det själv. Ingredienserna som du behöver är linsvätska, rak gel eller raklödder, body lotion, hobbylim, majsstärkelse eller potatismjöl, karamellfärg och också något att röra med. Och jag började då med att hälla i hobbylim. Jag gick inte efter något recept. Vad jag hade sett många göra slime så gick de inte heller efter recept utan mer för att få rätt konsistens. Body lotion tydligen gjorde så att slimet skulle bli lite mer stretchigt. Så då hade jag lite av det. Och majsstärkelsen, vad jag förstod det som, skulle hålla ihop slimet lite mer. Så då hällde jag i lite av det. Sen hällde jag i lite röd karamellfärg för att få lite fin färg på det. Och var försiktig så du inte råkar tappa något på bordet eller liknande. Sen rörde jag ihop allting och försökte få en bra blandning. Och sen hällde jag i raklödet. Och som ni kan se här så hällde jag lite mer karamellfärg så att jag fick den lite mer rosa. Sen när allting är ihopblandat så ska man hälla i linsvätska och det ska du hälla i så att det här slimet då, eller blandningen helt enkelt, börjar släppa från kanterna. Jag hällde i en hel del linsvätska men jag tyckte bara att mitt slime blev vattnigare och vattnigare och jag tyckte inte att det hände någonting. Så jag tänkte att jag antagligen har gjort någonting fel. Eftersom att detta mest var gegg och inget slime. Det kändes visserligen väldigt gojsigt och trevligt att mysa med händerna. Men det var ju väldigt kletigt och det släppte ju absolut inte från händerna. Så jag tänkte att jag provar att göra en ny sats. Tyvärr hade jag inte så mycket ingredienser kvar. Så jag tänkte att jag gör en lite mindre sats den här gången. Så jag började om igen med lite hobbylim först. Och sen tog jag lite potatismjöl den här gången istället för majsstärkelse. Se om det blev bättre. Och sen gjorde jag som vanligt. Jag hällde i lite röd karamellfärg, lite rakgel, lite lotion och linsvätskan där på slutet. Och ja, den här gången fick jag faktiskt ihop ett slime som satt fast lite på fingrarna men som ändå lossade. Men jag skulle nog inte riktigt kalla det här för slime. Inte den sorten slime som jag förväntade mig att det skulle bli. Utan den blev egentligen lite kletigare och den satt inte ihop lika bra. Det blev som en mysig deg men inget mer egentligen. Plus att den stökade ner väldigt mycket på mitt bord. Och hamnade precis överallt. Okej, okay, alltså det här funkade fastän inte för mig. Mitt slime blev inget bra. Jag är helt ledsen här. Och jag ska nog inte göra slime, det är tydligen inte min grej. Jag ska hålla mig till body lotions, tvålar och liknande som jag vet hur det funkar. Det här gick inte bra för mig. Nej. En stor eloge till alla er där ute som har gjort slime och jag har sett på er hur ni gör slime. Och ni får det se så jäkla enkelt ut. Men ändå så gick det inte riktigt att göra det. Eller jag lyckades inte i alla fall göra det. Hur som helst, gillar ni den här videon så tryck en tumme upp. Och har ni ett riktigt bra recept på slime så skriv det här i kommentarsfältet här nedanför så att jag får ta del av det. Så kanske jag provar det istället. Annars får ni ha det toppenbra så ses vi nästa gång. Hejdå!